10 sekunder kvar. Färdiga. In. Skytten på ettan. Bra. Oh, bra. Markera. Min tur att byta. Vart fan har vi den? Där har vi krita. Ja. Ja, vi får ut nummer ett här. 3 plus 3. 3 plus 3. Alla klara. 10 sekunder kvar. Patron ut. Kontroll av vapen och magasin. Klar. Klockan är klart för skjutning och ladda. Alla klara. Tio sekunder kvar. Färdiga. Kontroll av vapen och magasin. Lagt. Någon skytt som inte är klar. Tio sekunder kvar. Alla klara. 10 sekunder kvar. Färdiga. Jävlar, nu är du bred hit.
Eld upphör! Vad tror du? Det bara smälla. Kontrolla vapen och magasin. Varenda smäll hörd för dig. Det är därför att det blir sånt jävla tryck tillbaka. Ja. Var klart. Ska vi se. Tvåan kontrollera skrivning. Trean markerar A-målet. Fyran markerar B-målet. Ettan och femman livstraff. Trean kontrollera skrivningen. Markera! Femman kritar och resten kritar. Markera. Här har du skärm. Alla klara? 10 sekunder kvar. Färdig upp! Alla skyttar är redo. 10 sekunder. Färdiga. Markera, skjut 4, kontrollera skrivning.